Något som vi alltid har velat uppleva, men trots att vi bor i Sverige aldrig tidigare sett, är Aurora Borealis, även känt som norrsken. I de iskalla nätterna uppenbarar sig en himmelsk dans av ljus. En föreställning som har fängslat människor i århundraden och skapat myter och legender. I den här videon kommer vi att bege oss 200 kilometer norr om polcirkeln, till den plats som anses bäst i världen för att se spektakulära norrsken. Under en vecka kommer vi att vandra i vildmarken, flyga helikopter, övernatta i en hemsökt stuga och framförallt jaga norrsken. Så häng med när vi tar dig på en resa genom midnattssolens rike för att upptäcka norrskenets magi och skönhet och förstå varför det fortsätter att vara en av naturens mest enastående och gåtfulla fenomen. Välkomna till Abisko. Och den här videon är i samarbete med våran partner Celsius. Men mer om det senare i videon. Erik Johan Olle Sverk, står i Kolmavara, 5 personer ombord, egen uppföljning. Önskar starta och lämna västerut. Sigurd 6, klart lämna västerut, 3000 fot eller där under. Kan hävningen 990, speciellt i färg. Härligt när det känns alltså. Ja. Ja jäklar. Bra kontor att jobba ifrån det här. Det är ganska ok faktiskt. Det gör ingenting. Där har gänget. Nu sitter vi här i en helikopter på väg till någon slags topp. Vi håller på och ska utforska den arktiska vildmarken. Välkommen till dagens video. Så nu kan man se, det här är över Kebnekaise, rätt framför där. Ja, det är toppen av Sverige vi ser framför oss ju. Ja, där uppe har vi varit i Jonas. Ja, verkligen. Det känns kul att vara tillbaka. Inte ett lika jobbigt format. Wow. Jävligt kallt ut här uppe. Så där, vi ska se. Här var det frisk luft som... Friskt alltså! Vad tycker du om den här friska luften? Arktiskt. Så har man bara utsikten här, Kebnekaise. Och någonstans här finns det också gott glaciärvatten. Nej! Min ängel! Fan grabbar, vilken resa vi kommer ha framför oss. Jag känner det nu, det här var en bra start på det. Som de Stockholmsjävlarna vi är så har vi aldrig sett norrsken, ingen av oss. Nej. Vi har ju åkt till världens bästa plats för att se norrsken. As soon as I started getting under the skin of Abisko, I just realised how complex the place was. My name is Oliver Wright. I work as a professional photographer, working for a company called Lights of Lapland. And I'm sort of one of the senior guides. I'm sort of the guide who's been here the longest. We provide a number of different tours which really focus around getting international clients to see the aurora. And even after 10 years, there's loads of things I still want to do again. Because for me, this area, you know, it's very famous for its aurora, but it's fantastic for wildlife. The hiking here is fantastic. Just the changeable nature of the seasons. It's such a beautiful area. Där har vi han, tror jag. Oliver. Kungen över Lappland. Kungen över Lappland. Right. Hello, I'm Jonas. Jonas, good to meet you. Nice to meet you. Good to meet you. Today, is it good for aurora hunting? Yeah. I think, well, depends how we want to frame this up, because an hour and a half ago it was mental. Oh, really? Oh, really? Yeah, it was totally mental. I know, I sort of don't want to say that in some ways, because now it is not. There's these things called CMEs, coronal mass ejections, which is when you get like an explosion on the sun.
you get like a sunspot and then eventually explodes. We're sort of approaching solar maximum now, so the sun's getting really active. And basically there was 3 CMEs that left the sun, and 1 was due to hit today and 2 were potentially going to hit yesterday. A lot of people said they were going to miss the Earth, but they both hit the Earth, and then this one did a direct hit today. So the aurora stats just went woo. So what I saw earlier, I'd never seen before. No way. Don't say that. Don't say that. But we may still get absolutely super auroras for the next few days. It's just a case of getting the clear skies. That's all. All right. Nu ska vi på norrskensjakt. Norrskensjakt, exakt. Jag vill inte sätta mina egna förväntningar för högt. Så jag är helt inställd på att jag har ingen aning. Jag kanske får se det. Men han sa att det var små fiskar och det är inget bra för oss. nej, vi har ingen fiskelycka. Det enda jag kände då var bara fuck. So if we see any moose, don't try getting a selfie with the moose. No, I'm not that kind of guy. Här kan man alltså stöta på möss. Nej. älgar. So in the summer they're sort of munching all sorts. But in the winter their diet is just these. And they have to eat 6 kilos of those buds a day. That's a crazy diet actually. Alltså, det är som att jag får lite aurora-känningar här och var i himlen. Men jag vet inte om det är att jag bara är så inställd på att jag ska få se det. Det är sällan man är ute i mörkret på det här viset. Verkligen. Hemma i Stockholm liksom. Ja, det har inte hänt något än så länge. Nej, vi är ju under lookout alltså. Det är 3 timmar ungefär som har varit ute nu och letat efter auroras. Men det är också likt fiske på det sättet att när man väl får napp så är det jävligt gött liksom. Det vet vi inte än. Vi hoppas det. Nej, men jag tror det. Jag har hört att det ska vara livsfrämmande. Ja, det är så. Ja, vi kanske får sitta här hela natten. Tills det börjar spraka i himlen. Ja. Jonas börjar få känning. Ja, jag har känning. Det verkar i hela huvudet. Hur står det för känning? Det bara verkar i huvudet. Jo, men kolla, där börjar det lysa. Det är ju någonting där. Är det? Ja, där har du... Ja, just det. Ja, jävlar. Ja, det kommer bli en raket här, tror jag. Aurora rocket. Can you see there that purpley colour that's coming through? Which is not a very common aurora colour either. Ja, men det här är fan livsförändrande. Redan? Ja, nu har vi sett den, nu går vi. Då tror vi hem. Men ja, man kan ju faktiskt se att den går. Den rör sig, kan man säga. Ja. Det var ju två strimlar där alldeles nytt. Ja, nu har vi officiellt blivit av med vår norrskens oskuld. Slickade i rumpan. Ett litet lillfinger. Toppen av ett lillfinger. Och nu känner jag att jag vill hela vägen med himlen. Men jävlar, jag kan säga att jag blev hyped där när jag tänkte bara, nu jävlar händer det. Men det är sjukt, alltså det är jävla, vi har ändå varit här ute i många timmar. Och bara av att se en liten förändring, alltså gör den helt... Lite färg och lite förändring. Det är också bara början det här ju. Vi har ju ett helt uppsjö av alltså jakter att ta sig an. Ja. Det har varit en rallare en gång i tiden. Skönt med frisk luft alltså. Ja, Julan är faktiskt en av de främsta konnässörerna av frisk luft. Ja, men det var gånger jag nämna det i den här videon. Ja, som stockholmare så får man faktiskt inte så mycket frisk luft även fast vi bor i friska Sverige. Ja, där är den ju, lappporten. Det är porten. Porten till Narnia. Ja, den är död. Det är som en jäkta har tagit så kliv där. Jävlar vad vackert. Ja, sjukt. Jag får sjuka lappordsvibbar just nu. Lappord. Men det är alltså, det är fascinerande på något sätt att det här är Sverige. Verkligen. En helt annan känsla här än i Stockholm. Jag vet inte om ni ser det på kameran. Some really nice little paw prints down here. Always sort of looking out for these small details. Because sometimes it's like about the big epic views like Laporten, but then it's, I mean, there used to be loads of lemmings in this area. Oh, lemmings. Yeah, and they're crazy little things because they have a very strong fight or flight response. Sometimes they get, they'll be standing up on their back legs, gnashing their teeth at you. Men det är en sån aslit, det finns
härliga sådana videos när lämmings, alltså, Lämmel, om man går förbi deras krypin liksom. Ja, är det då dem? sner de ur så här och står bara. Ja, just det. I've literally had them jumping up and down at me like that. Jag önskar att vi träffar en lemming. Ja. Vi har stormat här och sen så har det kommit en massa vatten på de här grenarna så har det frysit liv. Kolla vad sjukt det här ser ut. Wow. Det är ett riktigt vinterland här. Fan vad häftigt. Skithäftigt. Sjukt. Det här är ju bonken. Wow. Ja, varenda litet strå. Varenda lite strå. Fan vad coolt. Kolla in det här alltså. Jävlar vad shit, det här ser helt sjukt ut. Det är som små, alltså som små isbollar. Jag vill typ lägga mig på dem. Ja, exakt. Det ser ju skönt ut att ligga där. Men det är som ett konstverk. Ja. Att det formas så himla Kolla fint. där, Alltså. istapparna det ser helt galet. Alltså det ser ut som Bananas. jag vet inte vad. Men det ser ut som spaghetti på Ja, exakt. Men det är naturen som skapar konst ju. Ja, det är verkligen. Alltså, det här är, alltså, det är ett riktigt konstverk. Ja, alltså. för det är liksom snyggt. Estetiskt snyggt ju. Om man står här och blickar ut över Laporten så får man ju alltså en väldigt stark Arctic vibe. Och det är ett perfekt tillfälle för just en Arctic vibe. Bryta upp. Nu ska vi se. Perfekt. Ja, och det är ju Celsius som har skickat oss hit till Abisko. Och det är tack vare dem vi har fått uppleva alla de här grejerna. Och just nu så kommer vi ha en tävling på vår Instagram tillsammans med Celsius där ni kan åka till Åre Ski Week. Ja, precis. Och det är tillsammans med oss. Så vi kommer också sticka dit i januari. Så har ni möjligheten att vinna en vecka i Åre under Ski Week. Helt enkelt. Så att, ja, vi kommer också hänga där. Så ni kommer ju kunna hänga runt där med oss och åka skidor och dricka Celsius. Det blir kanon. Ja, det blir en jäkla skidäventyr då. Så att, lycka till hörni. Ja, länk i beskrivningen. Annars in på vår Instagram, official RMM. Där hittar ni allting ni behöver. Yeah. Skål! Basta. Nu ska jag och Jonsson gå och basta. Ja, det är norrskensbasta kallas det. Ja, det hoppas vi fan på. Alltså, nu jävlar ska vi se lite grönt. So what's this you're looking through? Yeah, it was a new thing for me this year. It's an infrared device. If there's any type of animals there whatsoever, you'll see it through this. It's like turning into the predator. Ja, det är night vision. Alltså. Yeah. If I run. Det är verkligen det. Det är det. Läskigt. Ja, han lyser som att. Ja, du ser han som en. Ja. Ja, är det här är bastun här inne. Keep using this route. Yeah. Just so we don't put snow through into there. Det här är vår lilla Aurora-stuga för natten också. Ja. Saltlakrits är väl det jag tycker är det bästa liksom med god lösgodiset så. Ja, men det är inte alltid det finns så bra utbud av det. Nej, det är tråkigt. Jag brukar köpa bilar, brukar ha en go-to så. Men det är inte överdrivet kul. Men det är mer bara att om det bara ska vara en godis som jag måste välja. Då kanske blir den, inte för att det är så här. Men det är också vissa. Nej, men det är lugnt. Det är tydligen grejer som sprakar i himlen. And this over here as well. Ah, okay. So it's just the clouds blocking us right now. Yeah. Fan, det blir bara bett av det. Ja, man kan ju se att det är lite där ja. Men alltså man ser ju det är väldigt, väldigt lågt. Ja. Jag vill bara få kontakt. Patience, det är som att jaga ju. Men jag har ju ingen det. Inga av det där. Fan. Här kommer det vara värt det. Som sausages. Det här har ju blivit lite av en tradition ju att grilla i videos. Yeah, we have some sausages. To barbecue. Det är ju någonting som för folk samman ju. Att grilla korv. Ja, men jag har fått någon mask i magen tror jag. Alltså jag käkar, blir mätt och sen går det så snabbt så jag är hungrig igen. Jag är inte mätt. Hur många gånger har jag sagt det? Ja, jag har aldrig hört det säga det som här. Och det är efter att vi har ätit någonting. Precis. Ja, det går igenom så här mackor hela. Ja, öl. Och sådana här paket med mjölkost. Det är läskigt, jag kanske har fått en mask alltså. Ketchus. Hur många korvar hade du? Fan vad bra. Alltså i kameran så är himlen helt grön. Ja. Kan det vara det? Där är en tydlig aurora. Ja, det är det.
Man ser ju här, det är 2 olika band av norrskensstrimmor. Ja, jävlar. Liksom, wow. Som klättrar längs med himlen. Och så jobbar vi med det här lilla gapet vi har fått här precis ovanför bastun. Har vi blessed by the gods? Jag sa det precis, att jag sa det till Pontus att det här kanske ska bli, det kanske är nu jag ska göra min första bön. Men kolla hur mycket mer stjärnklart det blir. Men bara att jag sa det verkar det funka. Ja, säg Gud igen. Jag tror att det blinkar en stjärna där. Det kanske är jag som är Jesus. Nu börjar det hända. Nu händer det, gubbar. Det är det här vi har kommit för. Äntligen börjar det panga på i himlen. Shit. Nu får vi lite utdelning här, känner jag. Jäklar, så här mycket aktivitet har jag aldrig... Nej, det här är ju rekordaktivitet. Kolla där. Ja. Där är ju... Vad fan, vad sjukt. Ja, men det är förtrollande faktiskt. Alltså, man har aldrig sett något liknande. Nej. Alltså bara att det håller på att dansa runt så här på himlen. Ja, verkligen. Jag har aldrig varit så här fascinerad över att kolla på saker i himlen. Så det ska de ha ju. Man blir ju fortfarande lite tisad om det. Ja. Man vill ju bara att det är helt... Ja, exakt. Men det är där tålamodet kommer in ju. Ja. Vi vet ju vad potentialen är någonstans. Oj! Du bastar ju hårt. Jävlar. Ja, helt okej. Ska jag kasta åt det? Ja, vi kastar på lite direkt, tror jag. Ja, man hör fräset. Det är ett bra fräs. Ja, det är väldigt bra fräs. Så ska det låta. Löjle, för helvete. Ja, grabbar, vad tror vi då om norrskenen? Känner ni er förfylld, eller? Nej, det gör jag inte. Nej. Alltså jakten kommer ju fortsätta. Eller hur? Alltså vi har ju sett lite nu, men det jag har sett har ju bara gjort att jag vill se mer. Ja, samma här. Målet är ju på något sätt att uppnå den här sjukaste auroran som någonsin har setts. Ja. Det är skådats av människan. Det är det vi aurora-jägare gör ju. Ja, exakt. Det tog vi upp nu med ljudet. Vem var det som fes? Det var fes det? Bara handsome face. Eller vadå? Ja, det var en faktiskt instant regret. Aj, det här var inte kul alls faktiskt. Oj, vad det studsar ljudet. Satana perkele! Det är så grunt. Det är långgrunt in i helvete här. Och så lägger du det sådär. Ja, bra där, Jonsson. Det här är starkt. Aj! Man får inte stå för länge på snön, för då fastnar ju huden. Fy fan! Nej, står jag inte. Jag tar ingen skit. Jag tar ingen skit i det man har Jonas. Det är det här, det är nu man förvandlas till en jävla galning. Alltså. Har ni också gröna prickar i synfältet? Nej. Jag har asmånga gröna konstiga prickar i mitt synfält. Därför måste in i bastun. Loading up the rampart. Vi har fått nys om att det finns en sån här haunted cabin här i närheten. Eller inte i närheten. Nu gör jag. Det ligger fan långt bort. Men vi ska gå dit i tanken nu. Ja, precis. Som tur var hade vi med oss vår spökutrustning. Så det här är referensen då. En grön och hur många andra färger kan vi få? Det är frågan. Och ju mer färger, desto mer spökare. Behöver inte alla de där grejerna, tror jag. Det är väldigt mycket mat vi har med oss. Ja, det är för Krullans mask. Exakt, det är det. We're going to drive about 20 minutes from Abisko, park up, and then it's about a 4-hour walk to get there. Not many people stay there. Why is that? Well, everybody says it's haunted. Okay. I have avoided staying there for 8 years, but now I have to stay there with you guys. And I must say, out of the whole trip, this is the bit I am least looking forward to. Oh my God. That was a real comfy pack. Like when I did military service back in Vietnam. Det sjuka är alltså, majoriteten av vikten i den här tror jag är godis. Det är choklad. Godis och ölkorv och... Så Celsius har vi med oss så vi klarar oss. So we're just aiming for the red marker. Okay. So they're on rocks, sometimes they're on trees. Yeah. Ice. Ja, en lot of trees. Det blir en tuff terräng att ta sig fram i. Ja. Det är 4 timmar av det här då, för att ta sig till stugan. Det känns helt vilt det här, bara rakt ut i vildmarken. Rätt i riktning väster om Torneträsk, i riktning mot Norge.
Nu vinkar vi hej då till civilisationen för sista gången. På ett tag i alla fall. In i vildmarken. Yeah, I mean, always keep an eye out. I mean, yeah, there's always a chance of seeing lynx, wolverine, moose. Yeah. Bears have probably gone to sleep, but they are in this area. Yeah. Ja, det är nice. Fan. Thaimask alltså. Nej! Shit, det betyder ju något sjukt här. Thaimasken är fiskspray. Jag tror att det är en ganska bra idé att vi kommer fram innan det blir mörkt. Alltså det är inte direkt en väg vi går på. Och det blir mörkt redan vid vad fan är det? Halv tre. Ja. Alltså det är inget nödtält eller något sånt heller. Nej. Det kommer gå bra. But we've got all of this to cross. Okay. So it's just up and down, up and down, all the way. It's down here, follow the edge of this lake, and then we're back up. And then I think we're going down to the first river. That's where the cabin is? No. Oh, okay. No, we've got a few rivers to cross. Okay, a few rivers. Yeah, so yeah. This is just the first then? Yeah. Otroligt friskt vatten. Det är någonting som när man är här uppe måste prova. Det är lite som glaciärvatten. Oh, där satt den. Jävlar vad gott. Ta en till. Oh! Ja! Fan vad gott. Ja, det här var faktiskt bättre än på Färöarna. För att det strömmar på, det är ett så bra flöde och så kallt. Alla parametrar sitter, så det rekommenderar jag. Börja. Hemskt. Varsågod. Helt nerkyld är den också. Ja. Vi har traskat på rätt hårt tycker jag. Ja. Jag är fan trött. Känner jag benen? Jag tror att han lurar oss lite. Jag tror att det är längre än vad han sa. Men det är väl en grej att guider brukar lura lite för att lura in folk i precis. vildmarken. Nu verkar det som att vi ser ett litet tak där borta. Det ser ut att vara ett skjul där framme. Ja. En stuga. Nu har vi kommit fram till stugan. Är det sant? Ja. Fan vad skönt. Men man undrar ju varför det spökar där. Ja, vi måste fråga Oliver. Han hade någon historia vet jag. Kring varför det spökar. Det var någonting med att någon har mördat sin familj där eller någonting. Nej. Jo. Nej, jag ska inte. Det är inte så läskigt. Stugan här har vi den här så. Cabin. But it looks cozy. Yeah. Are you nervous? No, yeah. I've been putting it off for 8 years, so... Tänk om våra spökmanicker är utslagna alltså. Ja, man hör dem bara piper och brakar i väskan. It looks okay, isn't it? Yeah. Känns inte så läskigt i första anblick. It's not that scary. It's not dark. Ja, det är ju när det blir mörkt, då blir det en helt annan känsla såklart. Det doftar bastun. Ja. Det var ju här han brukade hänga upp sina slöda barn. Ja, han hängde dem här säkert. Så sågs det hela familjen hänga här. I varsin krok bara. Hemskt. Kolla, det är fullt med blodstänk på den här overallen som hänger här. Det båda inte gott. Nej. Han har ju sin overall här. Så går han runt här på kvällarna. Han kommer ju bara fram när det är natt. Ja, och overallen hänger framme när han är liksom... Ja, när han är hemma. Ja. Det är bara att nu ligger han och sover i någon av de här sängarna. Ja, men när man kommer hit och overallen inte är här, det betyder att det inte spökar. Men nej, precis. Då vet man, då är han hemma, mördaren hemma. Liksom. Exakt. Det här är fan det manligaste man kan göra alltså. Hugga ved. För att överleva natten.
Här är vi vedgossarna. Håller på att samla ved. Ska jag visa här min fina stock som jag har fått tag i. Jävlar ska det grillas. Det är gött. Åh jävlar! Den här fina stocken. Det är fan en urmänniska. Ja, jag känner mig som hemma här i skogen faktiskt. Det är hard labor det här. Tar ju energi. Det har vi gått hela dagen och nu sitter alla grabbar och sågar och hugger ved. Men det känns vackert på något sätt. This morning when I had coffee and we've got some builders staying in the same building as me, and I was like, oh yeah, I've got these YouTube guys with me, and what are you doing with them today, Oliver? I'm like, oh, I'm going to take them to Plannersugan. No. No. I was like, do you know why it's haunted? He's like, no, but nobody has a good night there. Really? Yeah. Nej, jag vill bara ha en god natt. Yeah. And this is a builder from Kiruna, not... Yes. Oh, so it's very well known, or? Yeah. Okay. En helig cavalcade. Do you know any nice songs that we can sing? Like no. SDF cabin songs? No. 5.5. Oh, 5.5. Yeah. Right. Ja, vi sitter ju bara här och värmer oss nu. Vi väntar på mat. Hemma på spisen tar det ju 2 minuter innan det kokar. Nu har vi suttit i 40 och väntat. All vår ved är ju blöt så att det har varit lite problem med brasan. Men snart blir det mat och sen spökjakt. Och det ska bli väldigt kul. Ja, lite adventure food. Exakt. Bon appetit. Var det också hårt där? Och så, eller fick du det moist? Ja, jag var ganska al dente. Det här var gott alltså. Al dente fungi. Just det. 03 så börjar ju officiella spöktimmen. Så håller det på en timme. Är det 03 den börjar? Ja. Ja men vad fan. Det är väldigt jobbigt om vi lyckas bevisa att det finns spöken här och sen ska sova här. Ja, det är nästan, det vill man inte göra. I mean, I've heard various different stories. Like Anna Carlson, the ultramarathon runner, she came here with a dog. A dog wouldn't come in here. Totally refused. And it's I've heard of people come in not being able to spend the night. But then I've heard other tales that it's meant to be haunted because of the Second World War, because you've got that big bunker system over there. And then I've heard some other story about how somebody had stayed here and sort of murdered the other people. So, okay. Jävlar. You get spooked by this place. Yeah, for sure. You get spooked. Nu är det dags för spökjakt. Du har tagit fram alla nödvändiga grejer, ser jag. Det vi har framför oss här, det här är en REM-pod EMT, Paranormal Research Instrument. Den här rackaren känner av skillnaden i värme. Om jag börjar via mig nära här så händer det saker. Ja, den är paranormal ju. Den känner av. Nej, men kör inte REM Range 2. Wow. Helt bonkers. Nu har vi ju... Nej. Vi har ju en specifik REM range. Sluta. Men det är ju någonting... Så. Jag pekade på den och då slutade det. Ja. It's never done this before. Det är för sig läskigt. Den här har ju varit helt knäpptyst innan det. Nu blir jag rädd på riktigt. Men hur nära... Det där är maxnära. Det är det som är sjuka. Nej, är det det? Ja. Men ska vi stänga av den då? Wow. Vänta, det här är läskigt på riktigt, grabbar. Vi har aldrig hållit på så här förut. Men nu är det disco och... Vi har aldrig hållit på så här förut. Nu är det kalasdisco ju. Men jag sitter ju asnära REM-podden nu. Jag är i farozonen då. Om någon finns här bland oss, prata gärna med oss via REM-podden. För den har varit helt ständstill, ja. Ja, vi har gjort lite REM-podd excursions tidigare ju. Ja, det är en REM-podd i alla fall. Jag gillar inte det. Nej. Jag gillar inte det alls faktiskt. Jag stänger av den nu då. Ja.
Wow. Betyder det nej? Vill du inte att vi ska stänga av den? Oj. Nej, jag fick rysningar i kroppen. Men gud. Det är en jävla spöktäck. Men jag kan gud. Ja, det är någon jävla grej så här, om den här jävla stämmer. Vill du inte att vi stänger av den pip 2 gånger? Nej. Nej, men jag tror inte, man håller inte på att ställa frågor sådär, då blir det för personligt. Det ska liksom vara. Men det är ju det som är grejen med ghost hunting. Ja, men det höjde pulsen ändå. Ja, nu tycker jag det är obehagligt för den har aldrig gjort sådär någonsin. Nej, verkligen. Vi använder inte den podden någon mer. Just dåliga ghost hunters. Vi får utslag på våra apparater, men nej, men den är säkert trasig. Men vad annars ska vi resonera kring? Man kan ju kommunicera med spöket där. Ja, jo. Ja. Det här är den klassiska EMF-mätaren. Och den här... Den visar också liknande. Ja, alltså du klickar igång den. I den här utslag, då betyder det att det finns aktivitet. Ja, precis. Jag har en spökhistoria som jag har hittat från Abisko. I den tysta vinternatten invid Torneträsk i Abisko låg en liten röd stuga. Stugan hade ett rykte om sig att vara hemsökt av andar och spöken som vandrade längs sjön på stranden under natten. Känd för att vara platsen där otaliga spökhistorier hade sitt ursprung. En iskall kväll beslutade en modig själ vid namn Harald att utforska stugan. Stugan var mörk och dammig, men något drog hans uppmärksamhet till en gammal dagbok som låg på en hylla. Vänta. Vi har ju en dagbok. Ja. Finns det en dagbok? Det finns en jävla dagbok. Ja. Jag säger det. Jag har hittat en låda här. Jo, det är helt sjukt. Det här är en väldigt gammal låda. Kan den ha sett ut så här, tror du? Fan, där är stage. Jag ska bara öppna den här lådan då. Så ser vi här. Vilket årtal snackar vi? Här är ju en gammal svart dagboksliknande bok. Den beskrev en händelse som ägt rum för många år sedan. Då en man på väg mot Kungsleden med namn Serpa Okkolainen försvann spårlöst i stugan. Det sista som noterades var att han hörde ett fasansfullt ljud ner från stranden och sedan tomt. Vänta. Och jag vet inte om jag vill avbryta, men det här står ju fan om spöken i den här boken. Gör det? Ja, det gör det, no joke. Vad står det? Det står ju här. Vidskepelser muttrar vissa och muttra på får det göra. Men jag ser vad jag ser, känner vad jag känner. 29/3/2021. Orolig sömn utan tvekan. Att bygga hus mitt på en vandringsled bådar illa. Okej. Erik skrattade åt historien och fortsatte utforskningen. Men plötsligt hörde han svaga viskningar som om vinden sa hans namn. Han tittade sig omkring, men ingen fanns där. När han var på väg att sträcka sig upp till sängen så hörde han sorgsna röster som bad om hjälp. Plötsligt släcktes han ficklampa och han kände en isande hand som grep tag i hans arm. Han skrek och försökte fly, men när stugans dörr var fastlåst. Nej, vadå garvar? Varför garvar ni? Nästa morgon hittade stugan tom och Harald var spårlöst borta. Ingen kunde förstå vad det var som hade hänt, men de som vågade sig nära stugan hörde fortfarande sorgsna röster och mystiska ljud. Och historien om stugan intill Torneträsk lever vidare som en varning om de faror som lurar i det okända. Ja, det är ju inget bra alls ju. Vad tror ni hände med Harald? Ja, han kan ju ha liksom, fanns ju ett uttryck gått i ån liksom. Av någon anledning så var det is kanske och så brast han igenom isen. Finns det några spöken här så kommunicera med oss genom den här EMF-mätaren. Jag är full. Vi fortsatte med spökjakten ytterligare under kvällen. När börjar festen? Till ikväll? Jag hör inte vad du säger. Med varierade resultat. Är det någon som är här nu eller? Men jag tror inte vi sen.
Jonas. Nej. Jo, den sa det. Den sa Jonas, no joke. Om du vill se hela nattens spökäventyr så går det nu att se exklusivt på vår Patreon. Patreon.com/randommakingmovies. Vi får inte jinxa det för hårt för att det blir, för det första vid 3 på natten, det är då spökfilmen börjar. Det folk har rapporterat härifrån, det är om att det blir kusligt när de sover. Folk har ju alltså på riktigt rapporterat läskiga saker. Jag tror inte på spöken, men jag tycker fortfarande känns läskigt att många oberoende källor upplevt läskiga saker här. Ja, verkligen. Ja, jag får ha kameran redo. Ja, beredd med kameran. Ja. Nu har jag det, gubbar. Den där sitter som jävla... Det går inte att bölja den där alltså. Om någon lyckas bölja den, då har vi problem alltså. Hörru prinsen. I'm not gonna lie, I had some spooky moments in the night. Did you? I think it was just people moving in the night and breathing, but I thought I could hear some noises outside. Same here. And then I looked at that window and it was fucking light. The moon's pretty small now, it's about a quarter moon. And I don't know whether it was maybe the moon coming over the mountain or something, but... Yeah, that's pretty weird actually. Yeah, I have been just sleeping. Ja, det var så redo. För det ser ut igen. Skönt att ingen blev kidnappad igår. Jag var iväg en sväng, men jag slog mig loss. Ja, du har så drivmärken på. Du ska se den andra. Det var någon grön gubbe liksom som tog mig. Han var skitsnabb och liksom flygande. Sprang upp i skogen med mig. Sen tog jag tag i han. Dankade ner han rakt i ett träd. Sparkade han mig i krysset. Då blev jag jävla arg. Jag var på. Så la jag mig som hoppade ner. Snön rullade. Ner i vattnet. Upp igen. Ja. Och sen så körde jag fast han i ett träd. Hej då! Hej då! Fan, vi hade ändå en bra natt tycker jag, Jonas. Ja, alltså hela upplevelsen. Var ute och få såga ved och hugga och vara på spökjakt. Nej, jag har haft det skitmysigt alltså. Ja. Jag tycker det här var en toppen upplevelse. Verkligen. Men ja, kul upplevelse. Haunted Cabin. Haunted 10 av 10. 10 av 10. Sådär då. Nu är det go time. Vi måste tagga nu, lads. Jaha, är det dags? Signal. Vart ska vi då? Ja, det hörde jag aldrig. Reaktivitet. Reaktivitet. Ja, det är kosmosvindar. Ja, men då är det bara att köra. Vi är alltid redo. Vi är som brandmän. Vi är här på vår fikarum och väntar. How are you? Yeah, good. All good. Yeah, it's looking good. I mean, there's stuff definitely happening behind the clouds. Yeah. I saw the BZ go south, so that's why I sort of dropped that message. Right, let's go. Yeah, I can see on the radar that we have some greens in the sky. Yeah. So we'll start driving west, but we'll keep an eye on the webcam. And then if the webcam starts showing that it looks better back here, we'll turn around and come back here. Okay. So we really are chasing. Yeah, we're agile. Right. Let's go. I don't think we will need to cross the Norwegian border. Okay. And I think what's hopefully at Trollsjön, there's going to be enough clear skies. But I've got a feeling we're going to end up chasing out there and chasing back. Right. Det vibrerar fan i hela mig alltså. Är det så? Alltså? Ja. Då måste vi hoppa ur. Det måste ut snabbt. Yep, Oliver, we need to get out fast. Yes, get out. Yep. Där är den då. Satan. Det är en massiv aurora det här. Jäklar vad den lyser upp. Ser du? Där är wow, nu är det jättetydligt där. Wow. Ja, jäklar. Wow. Jävlar. Ser ut som Skyrim ju. Det känns som att jag spelar Skyrim. Du ser inte så mycket, Kullen? Nej. Det ser som att det är färgblind. Ja, det är väl det också. Men alltså, det är upplyst båt. Liksom. Det är inte så mycket mer än det. Wow, ja, det är jättetydligt i kameran. Och så måste vi vidare. Ja, vi hoppar in och gasar vidare. Ja. Vi fick en väldigt stor här. Frågan är om vi kan toppa den. Det är grejer över hela himlen. Alltså. Nu är det mycket aktivitet. I know the weather looks like it says it's going to be better towards Narvik, but my gut is telling me I think it's best for us to spin round. You okay with that? Yeah, it's up to you. It's your call, yeah, for sure. Yeah, well, let's run with it. Yeah, okay. Okay, back to Abisko. Go. Tänk om vi missar
Ja, men jag litar på Oliver. Alltså. Ja, men det gör jag. Min guts är ingenting. Nej, jag är ingen bättre. Jag går helt på Olivers gut. Alltså. Jävlar! Kolla! Wow! Vad händer här? Nu har vi det. Kolla, den går så här över hela himlen. Wow! Det här är den coolaste jag någonsin har sett. Alltså. Det är helt stjärnklart här också. Ja, det är det. Jag fattar inte hur man bara accepterar det här. Att det här händer. Det som är fascinerande med norrskenen, det är att alla har ju unika former. Jag tycker det ser ut som att det är en tiger som har rivit så här med sin stora gröna klo. We've seen 4 nights of aurora, but 3 nights where it's been, a little bit. This is the big stuff. Boom. Yeah. 10 minutes that way, there's a place, it's darker, it's away from these lights. Yeah. Grejen är att det runt om Abisko, överallt, alltså i närheten, i flera liksom mil, så är det mulet. Men här, av någon sjuk anledning, så bara och så sprutar det ut norrsken. Alltså. Kolla på det här! Alltså, det är helt... Jag vet inte. Ja, det är lite känslosamt. Det är faktiskt känslosamt. Alltså, jag fick en rysning alltså, för att det är så vackert. Fatta att vi fick det här i finalen. Alltså det är helt sjukt. Vi går här hela natten. Bara följa den här linjen. So this is north, and we have no aurora. And that is where you normally look to see aurora. And then this is south. We have this great big band of aurora. Tonight the solar wind is traveling super fast. It's like 733 kilometers per second. Yeah, it's the highest I've seen it for quite some time. I mean, that's like traveling from here to Stockholm in 2 seconds now. Wow. But I guess this is exactly what you wanted to see. The ironic thing, we chased towards Norway to go see it. Look at it over here now, guys. Kolla vad den dansar! Jävlar! Nu snackar vi på riktigt här, ja! Jävlar! This is the Christmas. This is the good stuff. Yes! Holy God! Wow! Oh my God! Even more! Oh my God! Jag får gåshud. Ja, jag får rysningar. Det här är helt stört. Over here! Wow! Here and here! Everywhere! Disco alltså. This is much, right? Yeah. This is one of the best of the season. What? Den lyser ju upp hela jävla himlen. Kolla vad det är som händer nu. Det här är faktiskt... This is actually a bit scary. Oh my God. Have you seen this before? I have, but this is a very good one. Oh my God, look at the colors. It's pink and green. Whoa. Oh my God! American disco-dans. Kolla in det här! Kolla vad det är som händer! Det här är helt Det här är helt sjukt. Det här är helt brutalt. Alltså. Får du banda du där? Jag bandade. Det här är coolt. Alltså, kolla nu! Wow. Den cirklar nu. Det här är helt sjukt. What the fuck? Oliver, we made it! We fucking made it! This is unreal! Yeah! This is insane! Jag börjar tveka lite där kanske. Och nu bara sprängt. Kollar! Det är överallt! Wow! Den kommer ju från ingenstans där. Oh my God! Flimrar runt och dansar verkligen. I mean, you couldn't have asked for a better finale than that. I mean, that was... I mean, everybody, when anybody sees a big one, they always say, how does that rate out of 10, Oliver? And, because I've seen so many auroras. I've seen literally thousands of auroras now. And, you've got to be kind, etc. And, but that was like 10 out of 10. No question. Alltså det där var helt sjukt alltså. Det här är... Gud. Det är helt sjukt. Det här är ju som att fan ta svamp och syra och alltså ayahuasca och allt. Alltså, ja, det var en jävla kombo av psykedeliska. Det känns ju, det här var helt overkligt. Ja, jag var lite rädd. Jag tänkte såhär, moder natur, vad gör du för något? Alltså, du beter dig konstigt liksom. Ja. Som att säga sin mamma var konstig, det vill man inte. Mamma lägger av liksom. That was the best call you have ever made, Oliver. Yeah, it was a clutch call. We turn around. Ja,
vi kan inte ha sån här tur egentligen. Nej, alltså vad är grejen? Det känns skriptat återigen, som det kan ju, alltså som det gör i vissa tillfällen. Det känns så jävla skriptat alltså. Det här var ett sånt jävla skriptat. Nu, det är som att nu förstår jag. Alltså jag vet att Chad Blakely som grundade Lights of Lapland, han kände att det förändrade hans liv. Ja. Och det var då han bestämde sig, nej jag måste se till att fler får uppleva det här. Nu förstår jag. Det var väl det här han såg liksom. Det här kommer man ju aldrig glömma. Nej, verkligen. Come in for a hug. Yes. Right, it's been really good to guide you guys over the last 4 days. It's been really fun. It's been amazing. Thank you for everything. Thank you very much. Yeah, no problem. Och tack för att ni har kollat. Vi älskar er. Hej då. Hej då.